alla de Thor, Freyr och Freya. Tack i sitt vis blott i åker. Helge sitt hos detta och kottel samt boa här. Alpa der, heir du bein åker. Heir du bein åker. Lat du enge galdramada. Lägg i aluga hos detta. Och enger disir. Nje anligger gandir. Nje verdir kommer inom dir närfes. Lat du dräga. Al dre kommer inom dir närfes. Alfa der. Heir du bein åker. Du enga mara fira itla drema in i fessan stad. Latu langvaitir vera veri anu husint. Och latu frider vera i stadnum.